Och då vill jag bara fråga publiken, är ni beredda? Ja! Bra! För nu börjar det! Yeah! Vilken chef! Helt otroligt! Sitt still. Vinka lite. Såja, bra. Tack. Jag samlar på samlingar. Vi tänkte ta er med på en musikalisk resa. Och resan den går långt in i forntiden. Och börjar nu. Ready bo papi duda, singelingeling pang boy di dons. Ready bo papi duda, singelingeling pang boy dot. Den stora gården låg där smekt av sommarvindens fläkt. Och släkten slet och jobbade i skördetidens jäkt. En enda liten tulta slet sig loss från denna håp. Vart hon kom så fick hon alltid höra samma rop, nämligen Lotta Svante Larvi, Lotta Svante Larvi, Lotta Svante Larvi. Kom ut ur krusbärsbuskarna, minns att du lovat mamma 4 liter med samma, 4 liter anamma. Så kom ut ur krusbärsbuskarna, rejdi boppappi duda, tjingelingeling pang boiridot. Rejdi boppappi duda, tjingelingeling pang boiridot. Hej om, åren går. Hej om, åren går. Vi har lassat på grusbär i Göteborg och styra Atlanten för utan sorg. Men strax därpå, titta himmelgrå, jag flyttar på vågen som tomma korg. Det kommer en vind, putta till mig hit. Det kommer en till, putta till mig dit. Men så säg min bror, kan du svara på, är detta normalt, ska det vara så? Alltså vi får ju den här frågan så ofta. Jo. Och vi har ju börjat med en motfråga. Ja. Då tar vi den nu. Jo. Måste vägen till Kuras och dynga så. Kapten ursäkta vi sjunga så. Puts väck vår sömn till sista uns. Bland utspitt genever och tummelduns. Samlas chibidara och klänga hit. Samlas chibidara. Svänga ditt krusbär inte vänta så skynda på. Mot Kuras så. Låta gynga en gång. Samla chibidara och klänga hit. Samla chibidara. Svänga din krusbär inte vänta så skynda på. Mot Curaçao. Låta gynga en gång. Till sist vi angöra nästa mål. Denna plats, denna metropol. Text beväpnade för konsert. In till minstaste krusbärsbär. Även i den värsta nederbörd presenteras vår familjeskörd. Be oss dansa en egen dans. Och vi skapar dans som aldrig fanns. Naturbarn, det är faktiskt vi. Alla hoppas om tron och annat, ren fantasi. Titta här på en av oss, Lotta förstås, Chavos. Chavos, titta sen på en annan. Vem då? Mikael Minsan, det är han. Hej, hej! Naturbarn, är vi hur som helst. Alla hoppas välkomna vara, yngsta som helst. Thank you.
nästa talang till paraden. Som varje knopp nu spricker upp doftande blomkål kalkens blad. Ska även ett stjärnskott bli avtäckt i lördagsstämningens fläkt. Karamello, Dickos stipendiet ska nu utdelas. Karamello, Dickos stipendiet är ständigt hett. Drabbar som en blixt begåvat folk där låtar skrivs och spelas. Svensk visans egen Oscars statyett. Karamello, Dickos stipendiaten höjs i ära. Ekonomiskt oberoende för resten av dagen. Andras karriärer bränns livet ut, beundran väcks. Karamello, Dickos stipendiat, det var som fan. Årets kandidat är någonting extra. Årets kandidat är varenda text rad. Årets kandidat här under gömslet får vår berömd skvätt. Karamello, Dickos stipendiaten Niklas Strömstedt. Ske 34 året och rad. Under pompa och klang fogas nästa talang till paraden. Som varje knopp nu spricker upp blottande blomkalkens blad. Ska än ett stjärnskott bli avtäckt i söndagsstämningens fläkt. Karamello, Dickos stipendiet ska nu utdelas. Karamello, Dickos stipendiet är ständigt hett. Drabbas som en blixt begåvat folk där låtar skrivs och spelas. Svensk visans egen Oscarsstatyett. Karamello, Dickos stipendiaten höljs i ära. Ekonomiskt oberoende för resten av dagen. Andras karriärer bräcks livet ut, beundran väcks. Karamello, Dickos stipendiat, det var som fan. Årets kandidat är någonting extra. Årets kandidat värd varenda textrad. Årets kandidat en äkta spjuver är, som figurerar både här och där. Karamello, Dickos stipendiaten Anders och Per. Länge skiner solen, länge råder lyckan, länge flöder pennan, vänder man.
ska det ske 35:e året och rad. Under pompa och klang fogas nästa talang till paraden. Som varje knopp nu spricker upp blottande blomkalkens blad. Ska även stjärnskott bli avtäckt i lördagsstämningens fläkt. Karamellodi och stipendiet ska nu utdelas. Karamellodi och stipendiet är ständigt hett. Drabbas som en blixtbegåvad folk där låtar skrivs och spelas. Svensk visans egen Oscarsstatyett. Karamellodi och stipendiaten höjs i ära. Höjs i ära. Ekonomiskt oberoende för resten av dagen. Andras karriärer bräcks, livet ut, beundran väcks. Karamellodi och stipendiat, det var som fan. Årets kandidat är någonting extra. Årets kandidat, värd varenda textram. Årets kandidat, med gras att prisa och mångsidighet att visa. Karamellodikt stipendiaten Nilsson Lisa. Lisa Nilsson. Lisa Nilsson. Lägger skit i solen, lägger råd i lycka, lägger flöde pena för denna tjej. Nästa talang till paraden. Som varje knopp du spricker upp blottande blomkalkens blad. Ska än ett stjärnskott bli avtäckt i lördagsstämningens fläkt. Karamellodi och stipendiet ska nu utdelas. Karamellodi och stipendiet är ständigt hett. Drabbas som en blixtbegåvat folk där låtar skrivs och spelas. Svensk visans egen Oscarsstatyett. Karamellodi och stipendiaten höjs i ära. Ekonomiskt oberoende för resten av dagen.
andras karriärer bräcks. Livet ut, beundran väcks. Karamell och dipp och ett stipendiat. Det var som fan. Årets kandidat är någonting extra. Årets kandidat, värd varenda textra. Årets kandidat, en konstens hörnsten, himrande som bärnsten. Karamell och ditt stipendiaten Felix Herngren. Vilket par, va? Juhu! Jag tycker de förtjänar ett fyrfaldigt leve faktiskt. Så, legendarerna leve, de leve! Hurra! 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 Vi har ju lite kort förklarat, både för publiken och även för herrarna här, vad detta innebär. Men det är ju som sagt något man kan ta med sig i plånboken. Var helst man färdas så kan man på förfrågan visa att man är en legend. Och för er som, för oss som har glädjen att jobba med er, så är det stora djupt om tvivel. Men ibland så stöter man på någon som är ovetande. Och då behöver man sätta dem på plats och säga jag är fan med en legend, och då drar man fan kortet. Precis. Och de där korten, de ser ut så här. Jag har en större variant som jag strax ska visa för er. Den här står i alla fall Ronnie Gardner på. Varsågod. Och den här, här står det Bosse Skoglund. De här två tar jag till arkivet. Vi ska ta och läsa, tycker jag också. Det finns, vi har gjort oss omakigt att läsa. Jag ska skriva en liten definition till varför. Som följer, vi måste ju också pausa lite grann här. Innehavaren av detta kort är legitimerad legend. Har alla förstått det? Ja. Med en fantastisk karriär som trummismusiker i alla tänkbara konstellationer står sig Ronnie stark med även nya ambitioner. Hans egen utvecklade och framgångsrika metod, RGRM, skapar refräng i såväl här som i där gäng. Solen lyser genom Ronnies gardiner. Life is rhythm, rhythm is life. Den får du också, den stora där, det kan man ju visa. Okej, sen har vi ju förstås Bosse då. Då ska jag läsa den för er. Det står också här, högtidligt utsedd till legitimerad legend, helt enligt Mika Rames och Willie Crawfords statuter anno 2015. Fast det kunde stå 2012 där, då vi började med detta. Namn, Bosse Skoglund, giltighet, livs- och dödslänge. Okej, och här är motiveringen. Busandes flyhänt över break och fill sätter han sitt grovt groviga livebands sigill. Och lika granitcool som ögonglimtsfull ger han ett gäng sväng med häng åt både kagge, sked och kastrull. Bosse, äntligen ett lägg som matchar ditt skägg. Thank you.
eller jag vet vad som händer. Imorgon är en ny dag, varken du eller jag vet vad som sker. Om du är lycklig idag kanske du är helt olycklig imorgon. Som händer imorgon vet du inte förrän dess. Inte förrän imorgon. Inte förrän imorgon. Jag hoppas att det blir klart för dig att det som händer på vår jord är fel för oss. Det väsentliga kan gå just dig och mig. Vi vill ha fred. Att du ser varenda människas blick blir till ett zombiestick som tömmer ur dig mer och mer. Vi vill ha mer. Imorgon är en ny dag, varken du eller jag vet vad som händer. Imorgon är en ny dag, varken du eller jag vet vad som sker. Och innan vi kastar oss ut i rymdraketer för att se vad som följer sig på andra planeter måste jorden vara fri från dessa stupiditeter som ännu råder kvar. Vi vill ha fri. Fanns det ett band på Lidingö som heter Unga Hjärtan.
som jag kontaktade. De var alltså bara 15, 16, 17 sådär. Men de var lite så unga, mysiga. Och jag gjorde en låt, för jag tänkte att den låten borde man kunna sätta i munnen på dem. Den texten alltså. Och det gick ju bra. Nu har det ju gått en hel del år, så att det blir lite svårt att imitera den där åldern, men ni har ju fantasi. Tack så mycket! Tack för att du har kommit!